Vad hette det igen? Maj Ahlgren, Uppsala. Ja men tjena Hallén. Hej, jag skulle vilja ha numret till Maj Ahlgren. Maj Ahlgren? Ja, hon bor i Uppsala. Är det Maj och Bengt eller är det Maj? Ja, Bengan! Okej, det var ett fast nummer där på Snorrevägen 20. Vad sa du? Ja, det var ju kul. Snorrevägen 20. Snorrevägen? Ja. Jo tack.